När saker och ting börjar gå fel kan man lätt hamna i en ond spiral och allt går snabbt utförs. När det gäller trauma finns det något som heter dödens triangel. Att kunna hantera den kan göra skillnad på liv och död, och jag vill därför att ni känner till den. Jag heter Björn Ek, jag är akutläkare i Lund och detta är arbete på akutrummet trauma termin 8. Dödens triangel, eller The Cold Triangle of Death som det heter på engelska, den handlar egentligen om förhållandet mellan koagulopati, hypotermi och metabolacidos. Förenklat kan man beskriva det så här. Pausa och läs. Blödning leder till sämre vävnadsperfusion och metabolacidos då aerob metabolism övergår till anaerob med ökad laktatproduktion. Blödningen gör även att perifera kärl drar ihop sig, vilket bidrar till hypotermi. Både acidos och hypotermi bidrar direkt till koagulopatin genom ökad fibrinolys och trombocytusfunktion samt direkt i koagulationskaskaden. Syretransportförmågan försämras genom blodförlust, hypotermi och acidosutveckling, vilket leder till att cardiac output och perfusion försämras ytterligare. Och då blir levens metabolism av bland annat laktat ännu sämre och laktatet stiger med ökad acidos som följd. Vid hypotermin sjunker fritt joniserat kalcium som är en viktig kofaktor i koagulationskaskaden. Och koagulationen försämras också till följd av utspädningseffekten av trombocyter och koagulationsfaktorer när man ger intravenösa vätskor och blodtransfusioner. Och försämras koagulationen, ja, då blöder man mer och så är vi tillbaka från början igen. Så vad ska vi göra för att stoppa detta? Jo, först och främst, se till att patienten inte blir kall. Och om den är kall, försök värma upp den. Gör detta genom att ta bort alla våta kläder och lägg på värmefiltar. Ge varma infusionsvätskor och varmt blod. Det går faktiskt. Sedan är det blodtrycket. Eller rättare sagt perfusionen, alltså förmågan att syresätta kroppens organ. Det gäller att bibehålla perfusionen och då måste man hålla uppe trycket. Just nu lutar evidensen mot att man ska hålla blodtrycket, alltså inte allt för högt. För då blöder man helt enkelt mer, eller i alla fall riskerar att börja blöda igen. Detta kallas för lågtrycksresuscitering. Don't pop the clot var det någon som sa någon gång. Man vet inte riktigt var gränserna går för det här och jag vill reservera mig lite grann för åsikterna går isär. Till exempel menar vissa att man ska hålla nere trycket vid penetrerande våld men hålla det lite högre vid trubbigt våld. Som läget ser ut nu så ska vi i alla fall inte sikta mot normalt blodtryck. Sikta mot en 80-90 systoliskt blodtryck. Och om du har en samtidig huvudskada kan du behålla trycket lite högre, alltså sikta mot 100-110. Är patienten gravid, ja då ska du inte hålla nere trycket. Du ska absolut ligga över 100, kanske över 110 också. Här gäller inte lågtrycksresuscitering. Hur ska vi då hålla uppe trycket? Jo, genom att ge blod. Du ska inte ge natriumklorid och ringracetat. Då späder du ut patienten mer med försämrad koagulation och försämrad syretransport som följd. Blöder patienten ringracetat? Ja, men ge ringracetat. Och blöder den blod? Ge blod. Ja, naturligtvis finns det situationer med mindre blödningar som man har kontroll över där man kan ge kristalloida vätskor. Men nu talar vi alltså om stora blödningar eller pågående blödningar vid trauma. Sen har vi koagulationen. Den hjälper vi, eller i alla fall påverkar, genom att ge plasma och trombocyter. Vi kan även behöva ge kalcium och fibrinogen och detta går ju att mäta kontinuerligt. Det finns även evidens för att man kan påverka blödningen genom att ge tranexamsyra till traumapatienter om detta ges inom 3 timmar. Du gör först 1 gram och sen ytterligare 1 gram som infusion under 8 timmar. Hur ska man nu komma ihåg allt detta? Liksom, veta vad jag ska beställa? Och jag menar, patienten håller på att dö framför mig. Och, ja, det är en bra fråga. Och då är det först och främst så att det finns alltid 3 påsar nollnegativt blod på akuten i Lund och Malmö. Om det inte räcker så aktiverar du någon form av massivt blödningsprotokoll. Vad man kan göra är att man kan beställa något som heter en ATP. Eller ett akut transfusionspaket. Vissa säger även en 441 eftersom paketet innehåller 4 påsar erytrocyter,
4 påsar plasma och 1 påse trombocyter. Kom ihåg dödens triangel. Håll patienten varm, ge blod och håll uppe trycket lagom så kommer ni att öka möjligheten för patienten att överleva. Tack för mig.